Jag ska i a-uppgiften beräkna 1,4 promille av 25 25000 Då gör jag om 1,4 promille till decimalform. Och jag har alltså 1,4 promille, så ettan ska vara på tusendelspositionen. 0,0014 och så multiplicerar det här talet med 25 000. så 0,0014 multiplicerat med 25 000. lika med 0,0014 nu delade jag på min miniräknare här. Sådär, multiplicerat med 25 000. det blir 35. Sådär. Och i B då så ska jag räkna ut vad 450ppm av 660 000 gram är för någonting. Och Det här var ju kronor i uppgiften så vi ska ha rätt enheter också. 450ppm, då ska vi ta och skriva det i decimalform. Sådär, 0,00... 0, 4, 5, 0. Nu ska vi se om jag har gjort rätt. Tiondelssiffran, hundradelssiffran, tusendelssiffran, tiotusendelssiffran, hundratusendelssiffran och miljontedelssiffran. Och den här nollan, det är 450. Så det här är entalet på ppm och den ska alltså befinna sig på miljondelssiffran. Sådär! Så då tar jag det där talet 0,000450 Multiplicerar det med 60 000, Så får jag någonting där då. 0,000450 Multiplicerat med 60 000 Så blir det 27. 27 gram. Och det är svaret i B.